Live. Hello team. Hello. Hello Tam. Ovečkin po vám je dar. Fin. Mycket fin där. Förstör den här bilden lite grann tycker jag. Gårdagens break alltså. Det var kvar. Vadå? Det här började vi öppna igår. Aha. Såg du det? Kanske. Är det sant? Repris. Det är ju Repris. paus. Det är ingen som vill se en repris. Har du satt upp så vi ser om någon skriver? Ja. Ja, här. Kolla här. Oj, den var ganska vacker faktiskt. Här är en kardan box. Se. Tjena Elias och Erik. Daniel och Martin också. Jag kör filler då innan det blir till massa folk så slipper de se den. Japp. Vad har vi då? Vilka har det? Ingen bokland där. Filler 2. Den? Ja. Boston Devils Arizona. Är I vinsten då? klassemansbreak så vi kör en filler snabbt bara. Ja, precis. Den som kommer etta här nu kommer ju få Boston. Tvåan kommer få New Jersey. Trean får Arizona Coyotes. De personerna kanske inte är här, men jag får bara skriva vilka som vinner helt enkelt. Den finns på film. Ja. En, två, nej, jo så, två och tre. Där har de klasser. Skriv ner dem med ditt liv. Ska vi se, Andreas Gildram fick vilka var det först? Boston, Kenneth Palm, New Jersey och Roger Arizona. Kenneth Palm Devils sa du? Japp. Och vem var sist? Roger Karlsson fick Arizona. Är det läget allihop? Hur är läget med grävarna grusen? Ganska rolig blandning idag faktiskt när jag tittar på den högen. Ganska roligt ja. Nu ska vi se. Måste jag ha koll på. Ja då. Ja då. Nu ska vi se ut så. Elias lever i alla fall, det är bra. Elias. Jag har varit nära att dö ett par gånger då. Men jag har precis bara fått gnistan tillbaks. Tänkte att, jag kör lite till. Kan du vara ansvarig för det här? Ja, det är väldigt sunt. 14 idag. Du slog ju rekordet och var det 32 tittare. Hade du det? Ja, det är roligt. Nej, som är inne då, det är ju säkert fler som tittar men som inte loggar in. Ja, det är sant. Men det är faktiskt rekord, det tog vi förra veckan. Så 32 är vårt nya rekord man ska slå. Stabilt. Stabilt. Yes, klockan är 8. Så vi ska väl köra igång. Med lite action. Get ready for action. Klas, Elias undrar om du är med på detta break? Bara för att det är en 12-13 rookie fall med. Jag tror faktiskt inte det, Elias. Jag tror att jag missade det här. Jag har säkert kollat. Jag tror inte du är med heller kanske. Tjena Jesper! Välkommen. Välkommen. Yes, men vi kör igång. Break nummer 14 måste jag ju skriva ju. Så jag inte får den här frågan 18 gånger. Den kommer nog ändå. Så, 2018, 14. Granatäpplejuice. Frisk på en kvart. Det låter livsfarligt. Är det något påhitt bara i cirkel eller stämmer det? Jag gillar ju juice. Okej, lycka till allihop!
Då kör vi igång. Vi startar med en 16-17 Parkhurst. Siktar vi på lite Matthews och kanske en autograf också. Vi börjar med Toronto Maple Leafs. En Centennial Salute på Doug Gilmore. Doug Gilmore. Rookie Michael Matheson. Florida Panthers. Mikael Mattisson. Oh, nice. Man brukar väl säga whisky, va? Ska man dricka? Ja, det skulle jag betala för att se nästan. Letter on the sweater. Jonathan Taves, Chicago Blackhawks. Fan, när du sitter så ser inte jag vad de skriver. Jag kan ställa den här. Nej, det vet inte. Jag kan sätta på min med annars. Nej, men jag kan ha den så. Nej, det är sant. Kanske går. Och här var det massa rookie-kort. Först har vi Matthew Barzal, Islanders. New York Islanders. Joel Eriksson Ek, Minnesota Wild. And Jimmy VC, New York Rangers. Generöst med rookie-kort alltså. Jag har verkligen hakat upp på det här med rookie stadigt alltså. Men jag gillar dem. Jag tycker de är skitroliga också. Är du Elias? Joa gillar dem också. Det är så, jag gillar när man inte vet vad som kommer. Det kan vara vad som helst i de jävlarna. Vi har lite Capitals och Ovechkin. Centennial Salute. First career play of gold. Det måste vara länge sedan. Charlie Lindgren. Montreal. Ja, det är varenda lag i den här boken. Tyler Mott. Chicago. Chicago Blackhawks. Det är väl gött om alla får något. Ja. Det är det som är det roliga. Frågan är om Matthews är någon form av short print. För han kommer typ aldrig fram i de här boxarna. Vi har en Brad Marchand. En röd parallell till Bruins. Johans favoritspelare som alla vet. Han är en gris. Han är bra, men han är en jävla råtta. Toronto, Connor Brown. Rookie card. Rookie card. Halva NHL hatar väl han. Ja, alla är utan någon som håller på botten. Förmodligen. Ja, kanske. Jag har inte mycket för han. All-star favorites, Brent Burns. San Jose Sharks. San Jose Sharks. Och Arturi Lekkonen, Montreal. Rookie card. Först ville ingen dela, sen ville alla dela. Ja, just det. Sen blev det tre boxar typ. Rookie parade, Montreal Canadiens, Charlie Lindgren. Jag lade till och med upp en tråd om att dela en sån box. Ingen svarar. Så jag bara, så skulle fem andra vara med helt plötsligt. Och bara en base. Ja, resten. Och då är det en sån fin bett där. Vadå? Jag vet inte, det var ju 99 eller var det? Den här? Charlie Lindgren. 999. Ja, 999, men det räknas som en fin bett. Ryan Miller, Vancouver. Parkhurst, Red. Röder. Ja, ah, det var Vancouver. Vancouver. Ja. Matheson igen. Dubblett. Grattis till den. Har du två Matheson? Har du två Matheson och bara älska med varje kväll? Rip. Tarasenko. Parkhurst all favorites. For the Blues. St. Louis Blues. Barzal, han är ingen dålig dubblett.
Det är konstigt att de har lagt dit två samma, alltså i samma... De rankar inte de här sina egna rookie-kort så högt antagligen. Det är konstigt. Många koll. Buffalo, röd parallell på Tyler Ennis. Tyler Ennis. Och nu kommer mer. Ek och Vizi. Det är Rangers och Wild där också. God afton, Kenneth. Ooh, nice. LA Kings och Wayne Gretzky. Centennial Salute. Fan vad glad han är. 102 målarna är utlärande att spåra. 802. Jaha, lite mer. Anthony Manta. Detroit. Den har jag aldrig fått faktiskt. Frågan är om det är någon shortprint kanske. 365. Jag ska se hur numren är. 345. Nej, kanske inte. Det är nog bara vissa som är lite mer ovanliga. Anthony Manta, Red Wing. Ja, det är första boxen, Jocke. Ovechkin, letter on the sweater. Kaptenen. Il Capitano. Pavel Buchnevich, Rangers. Och Lawson Krause, Arizona. Ja, du har fått två stycken Michael Matheson rookies, Kenneth. Samma kort. Samma sort. Har den att byta också. Samma kort kanske. Fantastiskt. Silver parallell till Islanders på John Tavares. De här är ju faktiskt en per box, så den borde ju vara okej. Okay. Den är rare. En rare variant. Och den här är rare. Charlie Lindgren. Montreal. Jajamän. Och Tyler Mott, de ligger ju samma. Och Tyler Mott, Chicago. Det är alltid bra att ha lite byteskort. Ja. Vad har vi till tjänsten? Där. Vad ska man ta för ordningen då? Ja, men det är ju lätt. Det är ju den äldsta Rookie Anthology nu. Den äldsta Rookie Anthology. Ja, det måste ju vara det måste vara årgång. Klasse vill ju ha. Kolla nu Elias, nu drar vi monsterkort. Rookie Anthology igen. Vi kör en 12-13. Ja, just det. Man måste man ju skära det här röda stöldskyddet typ. Vad fan är det liksom? Är du med i breaket Elias eller? Ja, han har Washington. Och Oilers så. Ja, de hade han väl sist också. Ja. Han är ute efter ett kort. Byta med mig, vet du. Han måste ta Captains. Det är bra Elias. Ja, men den här boxen han är enbart med i breaket för. Ja. Han har väntat på 12-13 Rookie Anthology nu Elias. Ska jag stänga den här eller? Nej, vänta, låt han vara. Ta en kedja. Jag får nyligen fram på den. Oj. Alkohol tänker jag på. Mikko Koskinen. Islanders. Rookie Morris. Rookie autograf, trevligt. Eller kanske inte är rookie. Det brukar stå ett R på dem då, va? Står inget om rookie. Nej, men det måste vara rookie. Och Chicago Blackhawks, Brandon Bolig. Rookie-kort. Blir det mål, eller? Nej, tredje perioden börjar nu. Third period. Alla som går in och hejar på Blues kommer få ha mycket mer tur då än alla andra. Akim Aliu, Elite Rookies, 999x till Calgary Flames. Calgary Flames. Jag har en autograf till Buffalo på TJ Brennan. Metallic Marks Bronze.
det där kommer jag ju få slita med den kameran sen när jag ska öppna. Nu är det blir mål. Jarra! Blues. Jarra! Blues, nu går de för förnedring. And what do we have here? It's Winnipeg Jets och Evander Kane. Cup Contenders 999x. Evander. Och okej. Rätt okej klubbit kan jag säga. Det är på Guy Lafleur, Montreal Canadiens. En snygg klubbit med varje. Ja, nysvarvad. Ja. Oljad teak. Det ser ut som min gamla möbel från när jag var liten. Ja, kan man det. Vem vet? Omöjligt att säga om det är en klubba. Jag såg något kort på han med den. Fish. Nej, med i Flyers. Han är Asher. Nej, i Flyers? Nej, det är han, vet han. Han är unge. Ny. Ooh. Ooh. Tampa Bay Lightning. Dana Tyrell. Vad fan heter han? Dana Tyrell. Han som är hetast i Flyers i år. Patrick Nolan då? Nolan Patrick menar. Nolan Patrick är inte het, han har varit skitdålig. Ja, men i kortvärlden i alla fall. Ja, ja. Det var någon tröjbit på han som såg ut som en gardin eller något de hade klippt ner. Ja, Tampa fick en fin patch där i alla fall, trefärgad. Och Malkin, Pittsburgh Penguins, Heart Contenders. Den är 999x. Penguins. Vem åkte ut på utesving? Inget mål. Va? Det är klubba. Riggat. Och, nu kommer en riktig superstar. Ja, det är Minnesota Wild. Torrey Mitchell. Torrey Mitchell. 25x var det på någonting. På den antagligen. Ja, precis. Jag är med. Nummer 11 av 25. Helt korrekt. Gila Flörklubba är inte fel. Här har vi Curtis Joseph, Toronto Maple Leafs, Legacies. Frågan är, var det han du samlade, Seke, eller var det Potvin? Det kanske var Potvin. Ja. Oh, mera tjockisar! Mera tjockisar! Ooh, nice! En tvåfärgad patch den här gången. Ryan Whitney till Edmonton Oilers. Den är numera till 50. Ja, ah, just det, Potvin har jag. Ganska trevlig ändå för att vara tvåfärgad. Ja. Men vad fan! Fan, jag hatar den här sporten. What? En Minnesota Wild, Niklas Bäckström, 999, Vezina Contenders. Och sista paketet är en tjockis, och då ska det vara en sån här Rookie Treasures, antar jag. Brukar vara en per box. Och det var ett så fantastiskt rookie-år det här. Ingen blev något. Alla bara försvann. Ja, först ut har vi en Intensity på Jonathan Taves, Chicago. Och superstar is Travis Turnbull, Buffalo Sabres. Han är ofta i den här produkten. Ja, men han är okej i alla fall. Nice. Jävla massa hits till start alltså. Ja, det var ju inga super... Alltså... Detroit har fått träff. Ja, men det var fina kort. Jajamän.
Vi ångar på med lite artifacts. Är du säker på det, tror jag? Vänta, upp. Felix the Cat. Okej, vi har 14-15 artifacts. Gick du få ut redemptions på den här klassen? Jag vågar inte lova, jag har inte fått någon än. Nej, men har du svarat det? Ja, de har fått mig. De hade ju ner i sin jävla chatt. Jag mejlade ju i flera veckor, eller 2-3 veckor, och svarade bara automatiskt svarade att deras redemption-sida är nere. Men nu sist så svarade de ingenting, så då antar jag att de har gått igenom. Eller så är de över ansträngda. Ja, hur som helst, du som får redemption-kortet, jag skickar det så får du prova och plocka ut det. Winnipeg Jets, Andrei Pavelec, en Artifacts Ruby. 499x. En röd är den. Ja. Ja. Nej. Tufft liv där. Ja. Colton Sissons, Nashville Predators rookiekort. 999x. Powerplay. Jag har verkligen lärt mig att de här 14-15 artifacts kan antingen vara svinbra eller svindåliga nu. Vi har en redemption till Carolina. Plocka inte bort dem. Jag tänkte det. Rookie redemption till Carolina Hurricanes. Det står ju här att de har gått ut nämligen. Men det verkar som det går att lösa ibland ändå. Så jag skickar den så du kan försöka. Oh! Oh! Come on! Oh! Det är en halvboom på gång, för den var riktigt vacker. Halvboom. Oh, nice! Chicago Blackhawks, Antirente, Autofacts. Chicago Blackhawks. Är det sticker eller omtag på dem? Sticker. Det är sticker. De orkar inte, vet du. Antiniemi, San Jose Sharks. Artifacts 999x. Rookie Ruby, Bill Arnold. Bill Arnold. Japp, yep. Hans föräldrar älskade inte honom. Och en jersey på gång. Vi har en dual jersey, bra spelare. Montreal, det är Brendan Gallagher och PK Zubin. Tendra Tandems. Rangers. Brad Richards. Dual jersey. Numrerad till 125x. Brad Richards. Han fick jävla massa beröm av Le Cavalier igår. Massa, ja. De var vänner tydligen. Ja. Bästa vänner var de. De tyckte att de var kompisar de två. Och vi har en LA Kings 85-exare Drew Doughty. Vad hände? De blev arga på tv. De var väldigt arga. Och då ska vi se vad som låg i den här göttelån. Oh, det är fan med en gold också. Klasse, ta hand om skräpet. Back up. Är det boomlampa? Fucking fix it, man. Är det boomlampa? Ja, jag tycker det här är ett riktigt vackert kort faktiskt. Det är ingen super mega boom, men fortfarande riktigt, riktigt vackert. Oh, wow. Ja, den här är ju inte helt fyskam.
Numrerad till 15x. Colorado Avalanche. Semyon Varlamov. En helt klart godkänd första träff för Colorado. En dual patch. De här guldiga är riktigt vackra alltså. Ja, stor grattis. Nice one. Colorado. Colorado. Nu behöver vi den berömda checklisten. Kan jag vara sökningsassistent? Satan vad länge sedan jag öppnade en sån här box. Ja, ett tag öppnade man såna hela tiden. Skrev du OK precis? Jag kunde med små bokstäver. Han tyckte att han var helt okej. Vad fan har vi satt för krav på oss själva nu? Hur var det jag sökte här nu sen då? Du ska inte söka, du är ju handikappad. Nej, shit. Anthology 15-16. Och här går man ju efter checklisten, vilket lag det går till. 17-18 boxar. Ja, vi har öppnat... Nej, ingen hit. Oj, vad hände där? Ingen hittills. Jag kanske inte menar i breaket. Jag menar att det är kanske. Det finns ju många som helst. Det finns många, många här som i lagret har sett. Här vill jag ta man öppnar. Jag öppnar en som jävla idiot. Men det blir ju rätt ändå. Det här kan du bara slänga bort, eller? Ja. Ja, ja, ja. Och här i... Nu tror jag att den här kommer vara fantastiskt bra i och med att vi har varit så taskiga mot de här boxarna så länge. Jocke skrev snyggt kort för fel spelare. Varanamba, han är väl given första målis i Colorado? Ja. Ja, den här är ju enkel, första kortet. Den går till Buffalo Sabres. Semgus Girgensens och Nikita Sadorov. Paired pieces. Alltså jag fattar inte, de är så snygga de här korten. Jo, den här är lite lurigare dock. Nästa kort går till St. Louis Blues. Massive Materials på Brian Elliott. Brian Elliott. Och ja, det här är ju en enkel. Det är LA Kings. Double coverage på Tyler Toffoli. Och Tanner Pearson. 99x-are. Oh, nästa kort är faktiskt trevligt. Och det kan väl inte vara något annat än Buffalo. Det bör han ha då. Ja, det är den fan i mig. Vi har fått en 10x-are till Buffalo Sabres. Gilbert Perreault. Och 10x-arna i de här är ruggigt ovanliga. Jag tror i stort sett aldrig jag fått en så här lågnumrerad. Det här är ju någonting från, det kan vara Fight Strap. Och så tre stycken tröjbitar. Buffalo Sabres. Nummer 1 av 10. Och oj, den här är ju svår. Detroit Red Wings. Johan Fransén full coverage. Snyggt. Rätt okej, va? 49x-are, så den är också relativt ovanlig. Oh, nice. Andra autografen är rolig också. Ja, men det är fel data. Där är han. Carolina Hurricanes. Ryan Murphy. Ryan Murphy.
Hade de fått någon? Nej. Och sist ut i denna box har vi här... Oh, jävlar! Vadå? Nu är det till 13. Chris Kreider och New York Rangers. Jävlar vilka lågnumrerade kort. Ja, vilken, han har skrivit titet. Ja, det var lågt. Det var... Han har alltid så. Det ser alltid ut så. Ja, okay. Chris Kreider, Rangers. Numrerad till... Nummer 6 av 13. Och det är faktiskt rätt häftigt de här. För de flesta brukar vara typ 299x och sånt här. Ja, grym box. Grym box. Får vi den, eller? Ja. Inget snack om saker. Series 1 är next ut. Jag dunkar en finger till det. Det där var två lag. Ja, de är stoppade på dem längre. Då kör vi en 17-18 Upper Deck Series 1. Spänningen, den stiger. Ja, mycket roliga kort hittills faktiskt. Det går bra. Då kör vi. Lycka till igen allihop. Och vi har en dubbel hit i första. Först ut Rookie Portraits på Tyson Jost till Colorado Avalanche. Och bakom där har vi Joe Thornton, nummer 100, en Upper Deck Exclusives till Sharks. Gott, två hits direkt. Är matchen slut eller? En Young Guns till Pittsburgh Penguins, Carter Roney. Carter Roney. Penguinis. Oilers, vi har McDavid, Centennial Standouts. Den har jag aldrig sett, har du sett den här, Claes? Nej, inte. Oj, Lars. Chris Letang, Pittsburgh Penguins, Canvas. Vad är alla värsting Capitals-kort då? Chicago Blackhawks, John Hayden. Johnny Hayden. Vad vill vi ha, Klasse, för något? Ja, det borde väl vara en... Clayton Keller. Ja. Nej, det finns här. Nej, Devils, Taylor Hall. Canvas. Det är väl han i Devils såklart. Och någon bättre än 100 extra. Jag tror Brock Besser är bättre. Alltså. Nico Hischier, Brock Besser, Clayton Keller. Young and Canvas på dem kanske. John Gibson, Anaheim Ducks. Shining Stars. Skinande stjärnor. Vi har Patrick Roy, Montreal Canadiens, Centennial Standouts. Patrick Roy. Flames och John Gillies, Young Guns. Calgary Flames.
PK Zubin, Nashville. Portrait Silver. Ja, men så såg Erik Karlsons utbrott igår, eller? Han blev så arg. Ja. Han fick damp på beställning. Braden Holtby, Capitals, Centennial Standouts. Var det befogat då? Nej, men det var nog mest ilska för att de förlorade igen. Mm. Oh, wow, nice! Det kom en åtta, va? Det är en sån här clear cut, eller vad kallar det som om? Ja, clear cut på Mike Hoffman. Ottawa Senators. Jag skulle säga att det är rätt skönt att slippa dem emellanåt, Martin, också. Haha. Jag håller inte med, Martin. Edmonton Oilers, Kaylor Yamamoto. Han tror jag också i häromdagen. Jag funderar på om han kommer bli något bra, alltså. Han gick väldigt högt i draften. Ja, han fick ju spela de här matcherna. Jag vet inte vad det är, tills de måste börja betala för den eller vad är det? De hade inte råd med. Pacioretty, Montreal Shining Stars. Catfight insert. Flyers, Sean Couturier. Ett stycke canvas. Couturier. Alex Kerfoot, Colorado Young Guns. Han är ju exakt samma gubbar som jag drog i min sån här box. Ja, det brukar ju vara samma om man väl får sen. Ja, Buffalo och Evander Kane. Canvas. Evander Kane. Oj, två träffar. Dominik Hasek, Centennial Standouts. Buffalo går bra i dem faktiskt. Ja. Många träffar. Och Mark Scheifele, en Shining Stars Red till Winnipeg Jets. Winnipeg Jets. Jävlar. Jag har ett basepack, alltså. De la för... Jag tror det var två hits i förra EP:n. Ja. Ian McCushion. Young Guns till Florida Panthers. Ian McCushion. Nazem Kadri, Maple Leafs, Portraits. Base igen. Det var väldigt mycket konstiga grejer i de här casarna jag fick, alltså. Tyler Seguin, Dallas Stars. Shining Stars. Seguin. Nej, nej. Och avslutningsvis har vi Gustav Nyqvist, Detroit Red Wings. En ganska svag box, va?
Ja. Får man väl säga. Det är så det blir när man får ensam rätt. Men vi hoppas att 17-18 SP Game just löser den biten. Fixar biffen. Har vi inga basecoats kvar att dra. Det är skönt. Bara hits kvar. Vi har 6 stycken här i och 4. Så vi har 10 kort totalt kvar. I denna brak. I denna brak. Oj, vad fan är detta? Det får inte se alldeles spännande. We have first out Sharks. Marcus Sörensen. Authentic Rookies. Men den här är inte orange. Brukar de inte vara den när de, har, den alla. När de har den numreringen? Inte det när de har tröjnumreringen, nej. Jag vet fan. Sharks i alla fall. John Hayden, Chicago Blackhawks. Authentic Rookies. Och sen kommer ju ett riktigt häftigt kort. Jävlar. Det är Claude Giroux, Philadelphia Flyers. Netcord. Från Stadium Series. Den är numrerad till 35x. Och det här är ju då alltså en bit av målet ifrån utomhusmatchen. Visst tänker jag. Det måste det vara. NHL Stadium Series. Han klipper sönder allt de jävlarna. Grattis till den Flyers. Åh, nice. Austin Matthews. Skills Fabrics. All-Star Skills Fabrics. Austin Matthews. Och inte en dålig rookie heller. Vi har Boston. Och Charlie McAvoy. Rookie Sweaters. Och avslutningsvis. Anche Kopitar. Jag vet inte om detta är base jersey eller vad det är. Men det är ett jerseykort i alla fall. Och då har vi bara en box kvar och det är väl ganska okej avslutning. Må jag säga. Yeah. Leaf Lumberkings från i år va? Måste det vara. Leaf Lumberkings, alltså. Massa klubbor bara. Massa klubbitar. Håll tömmarna lite extra nu grabbar. För nu blir det bara vackra kort kan jag säga er. Oh wow. Bra första kort. Shit i helvete. Oj, oj, oj. Okej. Först ut har vi... Oh, jävlar! Den också. Fan, vilken... What the fuck? PC med. Först är i alla fall Flyers. John Van Beesbrook. Goalie Lumber. Numrerat till 5. 5XRE Goalie Lumber. Nej, ingen... Det var ingen auto den ju. Nej, jag ska se om det står. Om de har gjort den här superbuggen igen en gång. På något av SP Game just korten. Inga autos, inga... Nej, det är inga autos förra. Men i alla fall, Flyers får ett ruggigt kort. Och kolla, den här är ju helt magiskt. Jävlar. Och gå till gnällspiken, va? Grattis. Joe Sakic. Colorado Avalanche. Game Used Lumber.
Jävlar. Rätt vacker alltså. Helt sjuk. Alla de här fyra korten är ju sjuka. Wow. Så, nu får du vara nöjd. Sedan, oh jävlar. Han kommer hit igen. Okej, vi har nummer till 10. Fantastic Four. Fjodorov, Sakic, Hull, Lindros. Ja, det är dåliga spelare på mig. Och det här är Detroit, Colorado, Detroit och Philadelphia. Ja, det är en boom där, Jocke. Detroit, Colorado, Detroit, Philadelphia. För han kan ju inte vara röd och i något annat lag, va? Ja, nästa kort är ju mycket sjukare ändå. Herregud, vilken bra box. Skönt. Okej, men då har vi en random mellan Detroit, Colorado, Detroit och Philadelphia. Högst upp efter 3 random vinner. Lycka till. Boom! Den tog oddsen och gått till Detroit Red Wings. Stort grattis till den, Detroit. Fantastic. 10x-are. Och nästa är faktiskt ännu sjukare, måste jag säga. Wow. Numrerad till 7. Joe Sakic, Ray Bourque, Doug Gilmore, Patrick Roy, Scott Stevens, Paul Coffey, Fjodorov och Felix Potvin. Vi hoppas på det, Ricardo. Vad säger vi om den här då? Ja, den är... 7x:ar också. Okej, då ska vi försöka se här. Kan du skriva i random, Claes? Vänta. Vad är random där? Sakic är Colorado. Vilka skriver jag bara? Ja. Och så nästa är Steven som är New Jersey. Vilken? Och sen har vi Boston på Ray Bourque. Och sen har vi Paul Coffey. Och vad fan har han på sig för tröja där? Röd. Vad fan har han spelat med röd? Paul Coffey måste ju vara Detroit eller? Var till Chicago. Jag tänkte säga, det ser ut som Chicago. Ja. Han har ingen röd hjälma. Nej, den är Chicago på Paul Coffey. Sjukt nog. Skriv Chicago. Ja, det ser ut som Chicago. Och sen har du Doug Gilmore på Toronto. Detroit på Fjodorov. Montreal på Patrick Roy. Och Felix Potvin är Toronto. Ja. Stort lycka till allihop. Scrolla ner. Lycka till allihop. Boom! Den går till Patrick Roy och Montreal Canadiens. Kablam. Jättestort grattis och vilka jävla kort i den här boxen alltså. 7x-are, 10x-are, 19x-are på Sakic och en 5x-are på Van Beesbrook. Snacka om kvalitet alltså. Snyggt! Det där var den sista boxen i detta break. Mm. Har du fyllt ditt, Claes? Nej. Det är fillern som är kvar. Bara det är 8 skott kvar i fillern. Klasse kör ju ett break sen här.
för er som vill se eller vill ha mer. Jag har 3 stycken personliga boxar öppna nu så länge. Ja, kör vi kör om för det. Är Jonas Lojke med på plats? Är det Pittsburgh då? Igen. Crossbyen bra. Kan du inte bara sluta hålla på? Bara håller på, håller på. Så om det är någon som är sugen på mer break, blocka spot i Hockeyland. 8 kvar så är det fullt. Ja, men så. Jävla massa reklam här vet du. Ja, men så. Vad fan håller jag på med? Vad var det du skulle göra? Just det. Lojke med. Yes, skriver han. Fint. Två stycken med plottiboxy. Vilken tar vi först? Vad ska vi ta först, mannen? Kör. Okej, då spelar ni. Vi tar den äldsta först då. Var det ingen som reagerade på dem på klubbkorten alltså? Sicken besvikelse. Det är bara jag som gillar dem. Det var vanligt att du drar så fina kort hela tiden så ingen för dig gillar längre. Jaha. Ryan Spooner, oversize kort. Okej, då kör vi Jonas. Lycka till. Shining... Oj, här har vi en bugg på gång. Shining Stars Blue på Mark Stone. Hallå, den här klart. Mark Stone, Shining Stars Blue. Och bakom den ligger Vladimir Tarasenko, Shining Stars Blue. Ja, det är ingen... Det är en rätt okej bugg i alla fall. Ska du ha basekort nu, Jonas? Jag minns inte hur du brukar göra. Mike Riley, Young Guns. Vad menar du för gubbar? Har du en sån här gubbe som Washington? Jaha, nej, jag har inga såna gubbar. Det där är en egen inköpt grej som jag på Ovechkin bara. Jaromir Jagr, Shining Stars. Ett stycke canvas på Dougie Hamilton. Ryan Johansson, Portrait Silver. Portrait Silver. Nick Schmaltz, Young Guns. Base. Tyler Mott, Young Guns. Tarasenko Portraits. Tarasenko. Base. Pack. Ja, trevligt. En jersey på Jake Allen.
Game jersey. Och en canvas på Daniel Sedin. Daniel Sedin. Jajamän, varför? Och då har vi även 17-18 Series 1. En plåtbox. En gång. Jag har inte öppnat många för det här året faktiskt. 17-18. Och där har vi en oversize på Michal Kempny. Du får veta det snart, Martin. Michal Kempny. Det är 18 stycken AHL-boxar du har köpt in i. Nej, vad ska jag. Alla med bara basepack också. Ja. Okej. Denis Gurianov, Young Guns. Denis Gurianov. Sean Couturier, Portraits. Inte många tänder kvar där i käften. Denis Gurianov. Canvas på Nick Leddy. Nick Leddy. Jag kom precis på, Claes, att vi måste lotta ut de jävla basketpaketen också. Det är de laget som missar, menar du? Shining Stars Red, Cam Atkinson. Ja, precis. Samuel Morin, Flyers and Young Guns. Jag tycker ändå det här 17-18 är ganska roligt rookie-år. För att det finns ju många som är rätt bra. De har potential. Typ. Base. Cam Atkinson, Shining Stars. Canvas checklist. Det är ju Price och Bobrovski i alla fall. Men jag vet inte fan vad om det är. Hur bra den är. Aldrig sett dem förr. Kom igen nu då. Det är Max Domi Portraits. Please give us some Clayton Keller. Jag tror inte han fanns än. Robert Hägg, Young Guns. Base. Och sista paketet. Innehöll där. Det är base. Boom. Jaja. Tack så hjärtligt, Jonas. Hoppas du fick något kort du saknade. Har du papperskorsan eller fotkorsan? Där. Thank you very much, Jonas. Säker, okej, okay, om vi väntar, om Claes kan köra sitt break innan vi kör våra boxar, eller din box. Vad ramlar igen där? Ja.
Vi kör den går jävligt fort. Den går ju snabbt. Vi kör Sekes först. Det är en SPX Bucks nämligen. Och det är fyra kort där igen. Så den, ja, går den är lika bra att ta först. Är du redo, Seke? Mina boxar kommer ju ta lite längre tid va? Ja. Det är väl snällt. Tack själv, Jonas. Se så han är kvar bara. Jo då, han skrev kör. Kör, okej. Då önskar jag dig all lycka till, Seke. Så drar vi några godbitar här nu. Det får väl nästan se som en high-end box, tycker jag att. Fyra kort. Okej. All right. Där har vi en sån jävel. De tar man alltid först lite för att veta vad det är. Ja, det är rätt spelare i alla fall kan jag säga dig. För det är Nolan Patrick. Shadowbox Rookie. Ja, den är godkänd. Klart godkänd. Shadowbox Rookie, Nolan Patrick. Jag tror att han har signat. Han får inte skriva autografer för dem ändå. Så det här är typ ett av de bästa korten du kan ha på honom. Bra start. Vi fortsätter med ett. Oj, vad då? Vad fan står det? Oh, det är en True Rookie. Nummer 1 till 66 på Josh Hosang. Josh Hosang. Nummer 1 till 66. X på den jäveln. Ja, han är också bra. Och True Rookies är vad de är. De är bra. Okej. Vi har en Lustrous Rookies på Ivan Barbachev. Okej, snyggt kort eller? Ja, kolla bara. Bra spelare. Kolla bara den, Klas. Ja, de är sjukt häftiga. Ja, sjukt snyggt kort. Lustrous Rookie. Barbachev. Måste vara en auto här va? Åh, jävlar. Nikita Kucherov. Snyggt. Ja, den boxen får vi vara nöjda med. Hur går det för honom? Är han typ topp 3 i skytteligan eller fortfarande? Ja, han borde nog hänga kvar någonstans där. Kucherov, autograf. Högt upp i varje fall. Ja, härligt. Ja, den är bra, Seke. Tack så hjärtligt. Då kör vi. Klabbar på han får ta över. Och om det är någon annan som vill plocka något eget så går det jättebra. Då kör vi det efter class break här. Så gå in på hemsidan och kolla vad som finns. Seke skrev att han är grymt nöjd. Ja, skönt att höra. Vi kommer börja med att köra en filler snabbt. Så att vi fick rätta breaket. Ja, visst. Jag ska bara gå in på kopiera in namnen. Ska vi se här. Där har vi dem. Jag tänkte om Martin missar här nu, vet du. Då har han en jävla otur. Man, vinnande lag är Montreal och Sharks i varje fall. Två vinnande lag. Här har vi spotsen. Martin har massa. Kenneth längst ner. Ricardo och Kristoffer där i mitten. Ja, lycka till allihopa. En. Två. Och vinnarna blir. Ja, det blir Martin gånger två. Martin och Martin.
får alltså Montreal och Sharks. Vilka var borta alltså, var inte det va? Ja. Och Martin undrar vad det var. Det är en puck, en leaf metal, en contours uthåll och en between the pipes plus en hockeylandbox. Så ni får gärna välja snabbt. Först med två röster av box 8, 3 och 9 kör vi. Av mina egna hockeylandboxar som är en liten bonus med i detta. Alltså 8, 3 och 9. Först till två röster vinner. Det är någon som vill rösta, annars får det någon som inte ens är med. De inte är. Jag har inte ens att tjuvkika i dem. Nej, jag har täckt för från båda håll. Det är helt värdelöst. Annars så väljer jag bara någon här på... Ja, där kom nummer 8. 8, 3, 9. 8 blev det. Vill du bara lägga dem bort över datorn? Bye bye. Det var många på nummer 8, så att det blev nummer 8 som vann. Så jag kommer, den tycker jag vi börjar med. Så tar vi de, ska vi kalla det riktiga boxarna sen. Ska jag, om det var något bra i denna. Ska jag lägga lite här. Ja, vi börjar med Washington Capitals och Chandler Stevenson. Rookie resume. Numrerad till 99. De brukar vara lite högre annars va? Här för mig. Med lite enklare inserts. Rookie Phenom. Artemi Panarin till Chicago. Martin tog båda i fillen. Ricardo. Han hade ju ett gäng spots. Och vi har Adam Larsson, victory rookie till Devils. Adam Larsson. Och världens längsta namn, men vi säger väl Marchessault. Till Columbus. Rookiekort från Prism. Sen har vi en sån här 1000-exare till Islanders på Tim Connolly. Och så har vi, nu är det två kvar. Två lite enklare. Nu har vi här då. Det är Panarin igen. Till Chicago. Jag har problem med den här kameran. Ja, man ser ju det. Wire photo. Och Nathan MacKinnon, Colorado Avalanche. Ja. Aha. Ryan Getzlaf, Anaheim Ducks, Spectrum. Gör mig sig här under för någonting då. Först har vi i alla fall en Young Guns till Winnipeg på Jack Roslovic. Vart har du fått dem med? Från 17-18. Nej, USA. Ja. Jag tror jag fick två, tre stycken av han. Ja, sen följer vi upp med Tampa Bay. Och Anders Lindbäck. Och den är väl on... Nej, det sticker. Tampa Bay, Anders Lindbäck. Ja, det här kan vara trevligt i sista dag kanske. Också. Det här kan inte vara något annat än Flyers va? Nej. Game Used Jersey Silver till Flyers och Sean... Hur säger man det namnet? Couturier. Den är också jävligt snygg tycker jag. Flyers alltså. Och sist har vi Valeri Nichushkin. Ska vi se hur han ser ut.
De är också rätt häftiga tycker jag. Det är väl Jersey Auto numrerad till 199X. Nichushkin. Du är inte bra där heller. Jo, där. Flyttar lite framåt tillbaka så går det. Ja. Till alltså till Dallas Stars. Det var min egna lilla box vi började med där. Som vi delade ut lite hits till en start. Ja, vad börjar vi med då? Det säger jag. Ja. Är det den långköraren? Det är 23 baseback. Är det? Nej. Det ja, de här brukade vara mycket baseback. Men det var länge sedan jag öppnade Between the Pipes. Så vi kör den. Booklet, ja. Skulle kunna öppna två samtidigt. Jag kan ta en. Vad sa du? Jag kan öppna samtidigt. Ja, packen eller? Ja, men hur ska vi göra det då? Jag gör det. Det är bara okay. Men då ser de inte att jag öppnar. Vi kör en kort. Här är det mycket baseback. Så jag och Johan kommer öppna varsitt pack. Men så att det syns såklart. Kör en kombo. Det har aldrig hänt i Cardens historia. Tom låda. Den sista var Dallas. Ricardo. Om jag kör. Där går ju då. Ja. Jag har blivit ett höger va? Jag tror de litar på oss. Ja. De flesta har varit med länge så de vet att vi kör riktigt här. Facepack. Syns det när det är så här eller? Ja, det gör det. Nej. Det här är någon form av reklam. Ja, klass. Ja, jag ska bara se så att det var något mer här. Det här är ingen träff va? Nej. Ja, första träffen i Between the Pipes är... Det är ingen dålig lirare. En auto på Michael... Neuvel. Ja. Och det vet du direkt vilket detta är eller? Jag måste söka upp den. Det borde vara Capitals. Det borde vara Capitals. Tror du vi behöver söka upp den? Nej, det är Capitals. Ja, jag kan kolla det efteråt för säkerhets skull. Men det är Washington Capitals. När Johan har öppnat fem pack har jag öppnat ett. Och han är lite snabbare än vad jag är. Men det är ju, jag antar att folk litar på oss. Ja, jag vet, just det, men här det är typ bara baseback. Här var den. Okej, okay, jag kollar den här först. Mest för att det tar lite tid det här, den här boxen. Okej, okay, här har vi två träffar. Första är Thomas Vokun, Star of the Game. Det är base. Va? Var han base? Ja. Förlåt. Det ser ju ut som en träff ju. Ja, men alla ser ut som träffar. Det är som en grej. Ja. Här har vi i varje fall en träff. Är det inget snack? Trevor Cann. Peterborough Pete. Det här måste vi söka upp, eller? Ja, jag tror det är Colorado. Öppnar du så han ser den. Ska jag söka upp på data? Trevor Cann. Nu är den till. Det är även en Jonathan Bernier liknande. Ja, okej. Okay. Kolla vart han är. Trevor Cann är i varje fall Colorado. Kolla Jonathan Bernier också. Ja. En likadan. Jonathan Bernier. Japp. Vad går man efter på den? För den har jag varit i mer än ett lag. Vart spelade han 07-08? Kings. Kings är det då. LA så Kings. På denna träff. Jag kan få in en bild. Så är det i varje fall Kings. Nu har du en träff. Där. Jonathan Bernier till Kings. Sen kan vi köra resten själv. Där ligger en träff där.
Okej, okay. De var base där, ja. Så när vi betat av ett gäng där så ska vi se. Så. Okej. Peter Bodaj. Den kollar Johan upp också här åt mig. Ja, det är ju Colorado. Ja, Colorado Avalanche. Snyggt trefärgad. Ja. Jag är nere på 4 pack kvar, så att de klarar jag nog av själv. Men det här ser också ut som en träff. Ja, det är, de är base. Ja, just det, den ser likadan ut. Base pack. Det är som en support när man känner. Ja, den här... Just det här året har jag nog inte öppnat. Oj, hör den? Den är jävligt snygga alltså. Ja. The Mask 5, säger man på dem, va? Ja. Och vem, oh, jävlar vad snygg hjälm. Ja, det syns ganska tydligt om det. Det är i varje fall Flyers och Martin Byron. Byron, Byron. Nej, det var ju ingen snack. Philadelphia Flyers. Philly Fly. Jag vet var du bor annars, Johan. Men du kan inte portbåda den. Sista packen i Between the Pipes. Fan, jag minns när du öppnade en massa typ casear på den här. 13-14, men den hade ju en hit i nästan varannan paket. De här skickligt kick. Ja, det var en jävla massa base. Tyvärr. Ja, några träffar fick vi. Nu går vi in på lite... Vad ska vi kalla det? Mer potential. Potentialboxar. 15-16 Leaf Metal. Du får följa vad du skrivs, Johan, för nu ser inte jag det längre. Jag skriver att han är spark i min dörr. Allt är väl lite between the five days, va? Tomt, tomt, tomt. Dra en hotbox nu med bara färger då. Hoppas detta. Är den första färgen? Ja, men inte den under. Så vi tar väl den först då. Okej, vi börjar med en snubbe som heter Ty Fellhaber. Eller väl vad en random. Det är en random mellan alla. Hade du med Vegas? Ja. I bracket. Nu, ja, det har jag. Ja, det är med. De är med. Vi ska överrämna allihop. Lycka till. Tre. Den går till Boston Bruins. Boston Bruins plockar den. Ja, det kom något. Det lät som en motor men såg ut som en skog. Han har ju en camouflage. Ja. Jag fattar ingenting. Det ser ut som att det kommer trä. Boston. Och efter det. Här namnet känner jag igen. Taylor Radish. Han spelar ett bra lag, eller vad? Spelar han i Capitals? Nej. Ja. Ariators. Oj, vad konstigt du känner igen honom. Ja, jag tyckte jag kände igen namnet. Tampa. Det är till Tampa Bay. Får man knacka ner den lite. 109 poäng. Oj. Numrerad till 25. 109. Ja, han har nog potential den grabben.
Tampa Bay. Och? Tjena Rickard. Wow. Okej. Wow. Jag säger wow, wow, wow. Wow. Först börjar vi med Antoine Morand. Ducks. Anaheim Ducks får detta kort. Numrerad till 15. Flyers. Hur går det för Flyers, Claes? Jo, de fick en mask. De fick en mask fick de i varje fall. Den var jävligt snygg. Och? Who is this? Det är någon som heter Mike Ramsey. Det kände jag igen. Det är en tröja på. Ja, just det. Mycket Ramsey i Buffalo, tror jag. Jajamän. Buffalo Sabres numrerar till 10. Ja, jag lovar att vi får en rätt så bra avslutning i varje fall. Oh, wow. Ja. Nolan Patrick. Får knacka ner den lite, säger jag. Försiktigt. Ja. Den är typ 15x eller? 25x. Så där har vi en klart godkänd träff. Och det är väl Flyers, va? Ja. Philadelphia Flyers. Så går det för Flyers. Kristiansson var det. Kaboom. Kaboom. Bra avslutning på den boxen. Nolan Patrick, vilken behöver vi ta? Contours. Sluta. Jag drar bara monster. Jag vet inte, ofta det är så att man bara kommer in och sen kommer det direkt. Ja. En 25x-are med auto på Nolan Patrick kan väl inte vara så mycket annat än bra. Gissar jag på. Fan, får man upp den här med. Så. Tomt, 4-pack. Haver vi nu? Intressanta grupper i Dalarna, OS. Japan, Korea, Sverige, Schweiz. Och jag grupp, andra gruppen var Kanada, Finland, Ryssland, USA. Men jag tror att det hade någonting med ranking att göra. Av någon konstig anledning. För att de som, ja, jag vet inte. Något sånt här var det. Okej, vi kör. Nice. Ooh, Club Crest, Detroit Red Wings och Dylan Larkin. Det är så uppgörande. Ja, det är inte helt dåligt, får man säga. Var det ingen som numrerar? Nej. Det brukar alltid vara det. 4 base var den också. Snyggt. Vancouver Canucks. Jared McCann. Numrerad till 499. Oj, dök upp en. Anaheim Ducks. John Gibson. 499x. Och base. Ja, jag hoppas på något ännu mera bra kort. Såklart. Ännu mera bra, ja. Eller ännu bättre, kanske. Det är Montreal och Jacob Delarose. Club Crest. Athanasio. 399x. Rookie Resume. Detroit Red Wings. Kom igen nu, Ankor. Du fick någonting nyss, va? Men det var väl i tjej. Ljusen, va? Ja. Kom igen nu, systerpacken. Ge oss något fint.
12 har vi här nu då. Alltså. Det är en Clubcraft igen. Tredje va? Josh Anderson. Columbus Blue Jackets. Och Börje Salming. Numrerad till 99. Ja, klart godkänd. Klart godkänd. Boxen då, tycker jag. Det gick snabbt, för nu är det väl bara pucken kvar va? Ja. Puck, puck, puck. Ja, 2017-18 Auto Puck Series 6. Åh, vad ger den oss då? Vad var numreringen på Sackage-kortet, Johan? Det var väl i ditt... 19x. Jocke. Numrerad till 19. Jag vill ha tröjning då. Kom igen, var en grym puck nu då. Vi brukar öppna de här så här va? Oh, vem kan det här vara? Det är i varje fall till Toronto Maple Leafs. Det var det inte. Darcy Tucker. Men den är rätt cool ändå. Han är inte okänd. Han är en fighter. Fighter. Darcy Tucker. Ska vi se. Kojo Sport. Nej. Ja, han, hade han inte varit så utvisad så mycket så hade han fan varit poängkung. Vad jävlar, han gjorde rätt mycket poäng. Men han var utvisad hela tiden. Ja. Här i Tampa Bay, vet du. Tyvärr inga hajar, Martin. Det blev en puck till Toronto. Inget år var det som de tog Stanley Cup. Frågar du mig det? Inte en aning. Hur du vet att du hejar på dem. Så du Toronto? Tampa. Jaha, jag tror du pratade om Toronto. Ja, kanske. Ja, ett helt okej break 24, tycker jag. 24 var det. En hel del fina kort i varje fall. Tack allihop. Och nu förklarar varför. Det spelade inte då. Did not play lockout. Sämre kunde ta den. Var det någon som ville plocka någon egen box efteråt här? Är ni bärdig? Toy dök in här nu, säger jag. Sir Tony. Sir Tony? Sir Tony Svensson. Han sitter och skiter på vägarna. I am Ricardo. All boxes opened. Alla boxarna är öppna. Ja, Nolan Patrick vinner ju mitt break. Flyers. Tre lådor. Nej, vi har öppnat fem eller? Ja, Hockeylandboxen, Between the Pipes, Leaf Metal, Contours och okay. Pucken. Det är redan öppnat fem stycken. Så det är fem. Allt är öppnat. Missar du någon kan du kika på reprisen sen, Ricardo. Får du se du alla. And you shall see. Kan du showa Nolan igen? Det kan jag. Showa.
Vi ser på den som inte är i solen, tänkte jag säga, men... Så kanske, ser du bra där? Det är det där ljuset som kommer i... Hur ska jag hålla för att inte komma där? Där. Det är en lampa, Claes. Ja, jag vet att det är lampan och inte solen, men den är i vägen. Kolla, där igen och där igen. Det kan inte vara någon som vill ha något Dux 15X. Vilken var det? Dux 15X. Jo, just det var han, moron. Ja, just det här, ja. Där är Dux 15X. Ja, gött Erik. Du fick till och med dubblett på den jäveln nu. Där ser man väl hyfsat, va? Han skriver som ett bebis. Amorand. Ja, men kolla, han skriver som ett barn. Tjena Jocke. 16 år var han då. Sjuka att han kan vara 16 år när han skrev det. Ja, faktiskt. Det är det som är mest skrämmande. Hoppas det du... Nolan var 25x, Rickard. Nej, jag tyckte det var väldigt bra kort bra faktiskt. Eller har du kanske tänkt det som du träffar själv? Ja, det menar jag. Darcy Tucker slår ju allt. Darcy Tucker, ja. Darcy Tucker. Michael Neuworth. Är det någon som plockar något? Annars innan vi stänger ner här, kolla på lite riktig hockey på TV. Anybody. Anybody. Hugg bara hugg. Bytte du bort Flyers? Ja, just det gjorde du, ja. I fillern där var det, va? Ja. Tack så mycket, Kristoffer. Ha det gott, Hermansson. Jag vet, det var tre lag, trevägsbyte där bland de som vann i fillern. Yes, men det ser ut som vi får stanna där för idag. Tack så mycket allihop. Jag bugar och bockar. Och jag tackar så mycket också. Tack alla som var med mitt. Vi ses nästa vecka. På torsdag ska vi köra någon form av... Då Karlen fyller ju fatt 2 år. Jag fattar hur sjukt fort. Så då kör vi något lite större break med massa bonusar. Nej, fan, vi måste ju köra de här... Det var just det. Förlåt. Vi har ju 2 lag som nollade i det första breaket. Och en av de här vinner 5 stycken paket med Jumbo Complete för basket. Som en liten bonus. Så högst upp efter 3 får 5 stycken paket gratis. Dome. Columbus Blue Jackets vinner ett litet tröstpris. Tack själv, Christian. Man kan inte vara med varje gång. Så är det. Ha det gott allihop. Ciao.